Men det här är ju snyggt. Åh, hallå! Tjena, du kan. Varför har jag brillorna på mig? Jag vill inte ha brillorna på mig. Jag vill ha... jag är en ängel. Nej, jag får en hatt på mig istället. Som ni hör, jag är förkyld så in i helvetika. Men det bryr inte jag mig om. Jag tänkte göra lite annorlunda idag. För att jag tänkte göra så att... Ja, det var du som... Vad fan gör en ko här? Varför har vi en ko där? Har vi en gris? Okej. Okay. Jag vet att jag hade ett svärd en gång. jaha, jag får väl ta det här skiten då. Får jag göra. Undrar vad det har tagit in. Jo. Jag vet att UFO han pratade om att... Jag blev ingen gris nu, för det var en sån. Nej. Jag vet att UFO han pratade om att de hade blivit av med massa djur. Och vi har ju tornados och sådant på... Ja, men vad fan här också. På servern. Så att... Jag måste bara kolla så jag inte förvandlas till dem. Så det kan vara så att de har blåst iväg helt enkelt. Här är någon som har dött och Dennis... Alla våra djur är borta. Alla våra djur är borta. Precis som UFO pratade om att alla deras var borta. Det är knappt några höns. Här ligger de ju utspridda över hela... Då kanske jag inte skulle gått och dödat dem. Jag tänkte göra lite annorlunda då. Det är ju så att... jag får väldigt mycket frågor hela tiden om de olika sakerna här på servern och nu gick jag till fel där. Så jag tänkte väl besvara ett par av de frågorna då. Jag ska bara kolla så de här är tomma. Ja. Får jag göra. Jo. Min huvudserie förresten kan jag säga att för er som undrar vart den har tagit vägen. Så jag har inte hunnit spela in och jag är förkyld och jag känner mig inte riktigt sådär hababallaballao. Så att jag gör så att jag, imorgon kör vi igång den, imorgon får den komma. Nu på dig själv du, försök inte sticka ner i hålet din dumma ko. Du får vara hos den kon då. Tardis! Ah, glad jag blev. Huvudserien den får helt enkelt komma imorgon istället då för att... Jag får vila en dag så hoppas vi att jag känner mig lite piggare till imorgon istället. Jag undrar om det finns mer djur i närheten eller... Vad som har hänt? Jag tycker ju att träd och staket och allting borde ju rivas och försvinna om det är så att det har varit en... tornado som har flugit förbi och plockat med sig djuren. Tycker. Å andra sidan så vet jag inte. Vi kanske har sådär inställt att... att vi sakerna inte ska ta skada av creepers och sådant. Och kanske det påverkar djuren också. Eller det här. Med tornados också. Här är statyerna jag har byggt som välkomnar när man kommer in. Här står jag och pekar in och där står skoffert och pekar in. Man kan ju färglägga dem också tydligen har jag hört. Men jag är inte säker och jag tyckte faktiskt att det är snyggast så här när det är sten. Vägen kan jag visa här också innan jag drar igång med vad jag hade tänkt att göra idag. Jag har gjort klart den med staket och pelar och sådant över hela... Hela vägen. Och det hade jag ju inte sist när jag avslutade. Det tog väldigt lång tid att bygga den här. Oh, vad bra. Här har jag ett får. Så ja, snabbt innan monsterna kommer. Tunneln här har jag byggt klart också. Och nu gick det real och la sig. jag tänkte göra så här. Jag får väldigt mycket frågor till det här spelet. Så jag tänkte väl göra så att... oh, den skimrar när det är ett djur i den. Det visste jag inte. Fan vad bra, ser ni det? Den skimrar. Inte den. Bra! Jag får väldigt mycket frågor när jag spelar in den här serien. Nu ska jag sluta att avbryta mig själv.
så gjorde jag det ändå. Så jag tänkte besvara dem i alla fall ett par stycken av dem. Vad heter moddet är det många som undrar. Moddet heter Maera, kort och gott, eller Maera Pack. Och det är Valpskott själv som har satt ihop det. Det var jag som gav honom idén, det är så stolt över den kepsen vill jag ha, men jag vill inte döda fler får nu. grisar, fan att jag dödade grisen, det var ju dumt av mig. Jaja. Jo. Så att Maera heter helt enkelt moddet vi har. Det är Attack of the B-Team som vi sen har lagt till lite, eller han har lagt till och tagit bort lite. Och anpassat det, så det kan bli lite roligare att spela. Och det är många som frågar om de kan få modpacket eller vart de hittar det. Och det finns alltid en länk under mina Maera-klipp. Om jag inte glömmer bort att lägga in det någon gång har hänt, men för det mesta kommer jag ihåg det. Så finns det en länk till, ni behöver Technit Launcher. Och då är länket till var man hittar själva moddet. Launchern hittar ni där också. Valpskott har på sin YouTube en video som visar hur det går till när ni lägger till och installerar och sådant. Kan du använda något resource pack sen, var det någon som frågar. Ja, som ni ser på mitt fina hus, det har jag. Jag har ett resource pack. jag använder Svax, eller BD-Craft heter den ju också. Använder jag. Hur får jag Svax till Maera? De flera som undrat också, och om jag kan länka den. Jag kan säga det att jag får tyvärr inte länka den. Jag har satt det häst. Bra. Nej men vänta, han får lov att gå hur han vill, ja. Okej. Okay. Om det är vår häst, jag vet inte. Jag har satt ihop den här själv. Detta av paketet. Jag har tagit Attack of the B-Team som grund som finns på BD Crafts hemsida. Och sen har jag då lagt till de som vi använder plugins. Där står en plugins på Technit-sidan. Vilka vi använder. Och så har jag tagit dem och lagt till själv. Det här är ett hus mitt ute i ödemarken. Är det någon av oss som har byggt det? Eller? Är vi helt... Nej, vänta. Här är en gång här bakom. Huh. Är det ett häxhus? Eller vad fan? Ja, ingen aning. Ingen aning. Så har jag lagt till de modpaketen som vi använder. Det var inte riktigt alla som fanns, men de flesta de fanns där. Hej Skodak, var det någon som skrev en gång. Jag heter inte Skodak, jag heter Swedak. Vi kallar fabriken för Skodak, för det är Skafot och Sweduk. Så Skodak, tänkte vi. Jag tyckte det var smart av oss att döpa det till så. så är det förresten. Man får tyvärr inte länka Svax när man har anpassat det själv. Annars så hade jag jättegärna lagt ut det, men det är mot deras regler. Visa allt som du inte gör off-cam, är det någon som har sagt någon gång. Alltså det är så otroligt mycket man bygger och håller på och förbereder och mixtra. Det går inte att filma allt man gör off-cam. Det går bara inte hur man än gör. För att man gör så mycket. Om man äter dem som fladdrar med så äter man mer, har jag kommit på. Men maten försvinner snabbare när man är fladdermus och flyger under, så det ska vi inte göra. Jo, det är så otroligt mycket. Vad stod den öppen? Vid sidan om och bakom och sådant som man håller på och förbereder och minar och håller på. Kan sätta oss och kolla på tv så länge. He-Man! Så att det går inte, för att jag kommer inte ihåg vad jag är på avsnitt nu, jag vet inte. Det står ju här under, men jag kommer inte ihåg. Jag hade ju varit på avsnitt, för att ha kommit så långt som jag har gjort, om vi hade filmat allt så hade detta varit avsnitt 300 typ. mer är det många som säger också. Jag kan säga det, de flesta vet det väl detta laget. Jag har inte tid att spela in mer än ett par gånger varannan vecka, ett par dagar varannan vecka. Eller ett par gånger varannan vecka är det bara, jag inte orkar spela in hela dagarna heller. Och då spelar jag in för 2 veckor åt gången.
Så jag sitter, ja, jag sitter och startar ett spel och sen spelar jag in ett gäng avsnitt i sträck. Och sen vilar jag resten av dagen och sen gör jag likadant dagen efter. Så gör jag det 2-3 dagar och sen så har jag då fått ihop det till 2 veckor. Och sen har jag bara inte tid mer, eller ork ens för den delen, att kunna göra mer. Jag vill inte se himlen. Neon Cat! Så att tyvärr, så det kan inte bli. Sen vill jag inte heller profilera mig som en Minecrafter, utan jag är en Let's Player. Så att jag gör väldigt mycket blandat. Jag vet, jag hade kunnat köra mycket mer Minecraft och klättrat så in i helvete i subscribers och views och allting. Men jag hade tröttnat om jag hade kört för mycket Minecraft. Jag hade tyckt det var riktigt tråkigt rent av. Så att jag tycker det är bättre då att köra liksom lite lagom. Och så tycker jag det är mycket roligare när jag spelar det. Och då blir det roligare för er att se också när jag tycker det är roligt att spela. Eller sitta och kolla på TV som jag gör nu. Testbild. Nej, stäng av. Jag vill joina! Får man joina? Är det många som frågar. Väldigt många som frågar. Det är samma. Alltså, för det första, det är inte min server. Det är Valpskotts server. För det andra, den är privat. Den är liksom gjord för att vi ska kunna göra våra serier på och ja, kunna få vara för oss själva ostört ifrån tittare och fans. Det hade ju varit lite jobbigt. Tänk er om Dual The Gaming hade spelat in. De spelar ju också på den servern. Tänk er om de hade spelat på en offentlig server med, jag vet inte hur många de har, 70 000 prenumeranter någonting tror jag när jag spelar in detta. Tänk om det hade kommit liksom bara hälften av deras prenumeranter hade jagat där. 25 000 personer. Det hade inte varit så jävla lätt att spela in en serie då. Så att det är därför vi har servern privat. Och jag blev personligen inbjuden också. Så det är liksom inget man kan tjata sig till av Valpskott att bli inbjuden till. Och sen undrar jag lite så här. Varför kommer det sig att alla i Sverige tror, eller så många i Sverige tror att alla servrar är publika eller offentliga? För det kvittar var man är och spelar in eller någonting, så frågar de vad är servern, får man joina, bla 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 bla. Och det fungerar inte riktigt så. Alltså man får ha privata servrar och sådant utan att folk ska. Alltså alla servrar är inte offentliga. Det är roligt, alltså tittar man på. Det är nästan bara i Sverige man ser det, för tittar man på klipp från folk från andra länder och sådant. YouTube, eller Minecraft-klipp. Det är väldigt sällan man ser folk fråga om de får lov att joina deras server. Utan det är nästan bara Sverige. Det kvittar var man kör så får man joina, får man joina. Och sen ibland när man säger nej, den är privat, så blir de sura också. Liksom, vad fan är det då för? Eller, du tror du är så jävla kändis eller YouTube-kändis, bla bla bla. Bara för att de inte fått joina. Jag menar, vad fan, skaffar ni en egen server som jag inte får joina, så är du kvitt. Fler frågor. Swedak, leta efter fossiler. Swedak, skaffa en drake. Swedak, gör si. Swedak, gör så. Det är väldigt mycket. Jag tackar för alla tips, för att jag har inte ens kollat upp allting man kan göra här. Jag vet att det är flera på servern som går väldigt fort fram. Det gör inte vi. Vi tar det lugnt, gör vi. Väldigt, väldigt lugnt faktiskt. Nästan lite för lugnt faktiskt. Vi ska öka lite så fort vi har liksom fått klart och i ordning det primära, det vi vill mest här. Hissjäkel fungerar, så. Här har vi inte gjort klart den. Nej. Så att det kommer längre fram. Detta är en server som kommer att finnas väldigt mycket längre än de andra. Förra servern, den hade vi ju knappt i 3,5 månad bara. Servern innan dess, det var väl en 4 eller 5 månader tror jag den fanns bara, den kartan. Första var det ju massa problem med, så den var vi tvungna att byta. Andra, jag upplevde aldrig några problem på den, så jag blev lite besviken när vi skulle byta där faktiskt. För att jag hade inte gjort någonting. Jag trivdes i mitt hus, jag hade jättemycket planer, jag hade toppen där jag var och jag hade liksom planerat för att spela in en massa avsnitt till och sen började man att prata om att byta och jaha, det var ju lite synd för att det.
Det ingenting mer att göra åt det, utan då fick vi ju byta helt enkelt. Så, men den här har jag blivit lovad nu att den ska vara lite längre, ska den få finnas. Så att vi har jättemycket planer, vi ska göra allt det här med drakar och fossiler och sådant. Men det kommer lite efterhand, för att ja, man ska inte ha för bort fram. Det är som att börja en ny gubbe på Skyrim. Man ska inte bara rusa in och göra de tuffaste roliga sakerna så snabbt som möjligt, utan man måste liksom utforska sig fram på vägen. Swedak, kan du göra en tutorial på bla bla bla? Det hade varit kul att göra lite tutorials, men skulle vi göra tutorials på allting som vi gör på servern, så hade vi inte kommit så jättelångt hade vi inte gjort, för att då hade vi fått lägga ner massa tid på att samla material och sen bygga allting det som vi har byggt två gånger typ för att göra tutorials på det. Det hade varit väldigt, väldigt tråkigt. Vi hade ju kanske kunnat visa noggrannare hur man bygger saker, men det är också någonting som tar väldigt... De där jävla magiska dörrarna. Det är också någonting som hade kostat väldigt mycket tid och sådant för att liksom... Ja, gå igenom allting extra noggrant. Då är det mycket roligare. Vi brukar ju spela Skoffert och jag tillsammans många gånger. Sitter vi och går igenom och har lite kul och trevligt och bara... latchar runder. Nu ska vi se, vad ville han ha dem? Han har ju väldigt roligt sorteringssystem, Skoffert. Mer frågor! Vad heter du på Skype? Vad heter du på Steam? Får jag väldigt ofta. Väldigt ofta. Och där är väldigt ofta det dagligen så bjuder folk in mig på Steam också. Eller skickar vänförfrågningar. Steam, det är min arbetsplats. Skype, det är min jobbtelefon. Och tyvärr så kan jag inte ta in folk där. Jag hade inte fått någonting gjort om jag hade suttit och fått massa chattmeddelanden. Jag har, när jag spelar in detta har jag 7,500 prenumeranter. Tänk om bara 10% hade kommit in på min Steam eller Skype. Det är liksom 750 personer. Tänk om de, nej men vi ska inte störa dig. Och så skickar de kanske ett meddelande om dagen bara. Om alla gör det. Det är 750 meddelanden. Så att det blir alldeles för mycket. Och sen är det samma där också. Skulle man... Alltså när man spelar in och sådant. Så här är vad vi har planerat att göra förresten. Ja! Har jag visat den här förresten? Gör man så här så kan jag teleportera mig. Nu är alla way in på... Nej, spåren är där. Vad pratar jag om? Det är samma där med att folk vill, det är som att spela på en offentlig server. Om jag kör igång Team Fortress eller något sådant och har liksom en massa folk på min Steam, så kommer ju många att tycka, tänk om man spelar in. Och så hoppar de in i klippen för att de vill vara med på min kanal, för de vill synas. Och då blir det ju inte liksom om jag försöker spela med kompisar, det går ju inte riktigt. Vad var det, Dead Rising eller vad det heter som jag... skulle spela med någon kompis och så var det ju andra som hoppade in hela tiden istället och fyllde de här platserna. Så det gick ju inte till sist. Vi fick ju slänga bort absolut alla. Så att, ja tyvärr, man kan väl säga så att jag vill inte bli störd när jag arbetar. Så kan man säga. Det är lite tråkigt för att egentligen så skulle man ju haft två Steam-konton. Ett vanligt där man liksom bara leker och sen ett när jag ska jobba. Men då måste jag köpa spelen dubbelt också och det har jag icke pengar till. Det är många gånger jag är väldigt seg i halsen för jag spelar in så tidigt på morgonen. Och där är en som sa det, kan du ta en flaska vatten bredvid dig så du kan dricka lite när du blir torr i halsen? Okej. Okay. Och så med is. Åh, vad gott. Kan du göra ett café i det här modpacket idag också? Många som, eller ett par stycken som har sagt, här ska vi ha ett fikarum, fikasal, café med kök och hela grejet här. Jag vet inte om vi ska ha det ut med denna väggen och sen kanske ett staket så här då. Så att det blir liksom att man får gå in och köa här. Så och så eller någonting. Ja, vi får se hur vi gör. Eller vi bara har liksom lite trevligt, troligtvis mer sådär fabriksfik. Eller man ska säga liksom som de har på olika avdelningar så gå och ta själv typ sådär.
Men det ska vi ha här, tänkte vi, längre fram. Vi får se när och hur. Skoffert är tyvärr borta större delen av denna veckan. Så att jag får se hur, när och var, om vi ens hinner spela in tillsammans. Så vi får se, för det är lite tråkigt att göra ett gemensamt projekt och sen spelar jag innan jag gör lite och sen spelar han innan han gör lite. Sådant. Det hade inte fungerat. Utan jag vill jättegärna göra det tillsammans med honom. Kan du använda ett annat texture pack? Var det någon som sa efter att jag har bytt till detta. Jag trivs jättebra med Sfax. Original tycker jag det ser så tråkigt ut. Det ser ut som spelen gjorde från 10-15 år sedan. Och jag som har hängt med i gamingvärlden väldigt länge, det känns som ett stort steg tillbaka i utvecklingen för mig. Jag tycker detta är, okej, det är lite gulligt sådär. Men jag tycker att det är väldigt skönt för ögat. Det är väldigt fint att titta på. Det är väldigt mjukt. Och det är ju vissa som inte finns, som det inte finns stöd för. Det är de skåpen där till exempel. Och de här vet jag inte om det är original också, men ni ser ju skillnaden på hur tråkiga de ser ut jämfört med liksom om ni kollar på kistan här under. Visst fan vill man hellre ha det så här än så här. Här hade den funnits i Sfax så hade man ju sett ordentligt vad detta är. En sax och en hammare och såg ser jag visserligen att det är, men ni förstår vad jag menar i alla fall. Så jag tycker det här, jag tycker det ser mycket bättre ut. Jag trivs mycket bättre med det här. Det känns bra, tycker jag. Och då är det roligare för mig att spela också. Om jag trivs i modpaketet. Jag tänkte avsluta med det också. innan jag ska gå och vila igen för min förbannade förkylning. Så den går över. Vad är planerna med det här? För oss. Vi har ju byggt Skoffert, ja. Skoffert, han har ju sitt hus här borta. Boink. Här bor Skoffert. Det var länge sedan jag gick in och tittade hos honom, så vi ska faktiskt göra det. Hans dörr står också öppen. Varför gör den det? Alltså det är precis som om jag har varit någon. Det här var rätt häftigt faktiskt. Det har han gjort. Det är ungefär som det jag börjar med i källaren här. Hans dörr går inte ens att stänga. Jaja. Kan vara för att jag hade kött i handen. Vi testar utan. Så ja. Jaha, ja, han har ju Carpenter's Door och det är därför. Vårt mål är ju att detta är vår fabrik. Vi har funderat lite på vad vi ska ha för tillverkning i fabriken. Här nere tänkte jag, jag vet inte, vi får se. Vi kan dela upp lite här och ha en arkeologistation här nere. Oj, jag missade. Så. Arkeologi ska vi hålla på med, fossiler och sådant. Där är ju också, vad har vi det skåpet? Vad har vi? Necromancy har vi också här. Har jag inte lite saker från Necromancy jag kan slänga upp? Fick jag, ja. Och de ska vi också hålla på med lite i källaren här, tänkte jag. Så att vi ska ha en fabrik också. Vi ska ha någon slags tillverkning. Och vi har inte riktigt kommit på vad för tillverkning vi vill ha. För att vi vill inte ha någonting som kan lagga eller göra servern slö och seg och så. Utan det ska vara en fabrik med någonting automatiskt som ändå inte tar över allting. Vad? Ja, det får vi gå igenom modpacken och kolla lite vad som finns här sen. Men som sagt, jag är jätteförkyld fortfarande. Jag ska krypa ner soffan och kolla på lite tv-serier eller någon film eller någonting. Och ni får helt enkelt ha en helt underbar dag. Jag hoppas att ni har jättetrevligt sommarlov och inte sitter allt för mycket inne vid datorn förutom att titta på mina klipp. Och det får ni gärna göra 2-3 gånger per klipp. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Hej på dig!